då läser jag Trollens jul. Också hos trollen i Bullerivis firar man jul, fast på trollevis. Man har ingen gran, men man tar en kvast och sätter den i ett rått hål fast. Stjärnan man lånar från himmelens väste och nötter hämtar man i ekorrens näste. Skinkan beredes av råttben, för ty sånt smakar just trollen och gröt görs av dyr. Så pyntas till jul med svansarna små trolltösarna damma i varje vrå. Sån dansas kring granen med padda och gris. Tordyven bär klappar på trollevis. Och lilltrollet Pelle ger julklappar han. Och trollfar och trollmor och småtroll, minns han. Och ett far som kör med en padda, han sömmar av nässlor och tislar två präktiga tömmar. Mor för en nästduk av igelkotts daggar är den jord så att skönt den i trollnäsan naggar. Småtrollens julklapp, vad blir det man tror? Jo, ett levande getingbo. Lilltrolle Pelle får också en skänk. Utgår han i skog för att pröva den, tänk. Rut har gått vill, mån Gud sig förvarmar. Hon trycker sin docka i ängsliga armar. Så möter Rut plötsligt lilltrollet Pelle. Hon önskar hon vore på ett annat ställe. Men Pelle han stirrar på dockan. Vad har du? Ge hit den. Och det som jag har här, det tar du. Det är trollögonsglas. Med sånt kan man se sånt som i vanliga ögon se. Är du med? Så får trollet Pelle sin docka i trollernas rike man aldrig i skönhet har skådat dess like. Och när Rut genom trollglasögonen tittar så var det svårt att hemåt hitta. Hon såg den väg som trollerna vandra till människor för att se om det hade det som andra. På vägen såg hon en trolleskatt och det är klart att hon tog den fatt. Till fattiga hemmet så kom hon med skatten så där blev hon stormrik efter den natten. Nu, Pelle för länge, nej Rut var det. Länge sedan dockan har glömt. Trollpelle älskar och vårdar den ömt. Hur hittade du, hur har du lärt dig den där versen? Den fanns i en jultidning när jag var barn. Och den där versen var på ett sånt där dubbelt uppslag. Och jag tror att det måste vara Erika som har spikat upp den på dassväggen. Så det kunde man ju sitta och läsa var gång man gick dit. Så den blev ju liksom lite inpräntad. Men vem som har skrivit den, det har jag inte en aning om. Så man brydde sig inte om författare på den tiden. Nej, originalet är borta. Ja visst, det brann upp det när det var eldsvåda vid Torsofabriken. Och det där var ett uthus som var bredvid fabriken. Och den där har du kommit ihåg ända sedan dess? Jo.